annat blir snart.
Att få mötas ikväll, eller hur? Mötas i Herrens hus. Det är kallt ute, men det är varmt där inne. Det är en varm gemenskap när vi möts till bön. Ni vet ju om att det finns ett telefonnummer som man kan ringa om man följer oss via sociala medier. Skriva. Ring inte, utan skriv. Texta. Och telefonnumret ska finnas här, har de sagt. Yes, på skärmen. Så det är numret, och du skriver ditt böneämne. Här inne så kan du ju bara smyga fram och ta en lapp eller viska i någons öra här, så tar vi med ditt böneämne också här ikväll. Jag tänkte i eftermiddag på det här uttrycket när Jesus säger att det två eller tre av er kommer överens om, det ska min fader göra. Ty där två eller tre samlas i mitt namn, där är jag mitt ibland er. Jag gick in och tittade på det här uttrycket där det står det två eller tre kommer överens om. Och i grundtexten där så används samma ord som vi använder till symfoni. Alltså det är en enhet, en vacker enhet. Ni vet, i en orkester så finns det ju olika instrument av olika karaktär. Och de spelar olika noter och olika stämmor. Men allt blir en symfoni. Det stämmer. Det blir något vackert och härligt, mångfald. Det är det vi är med om ikväll. Vi ska komma överens om att be det. Vi är renade genom den helige ande. Och så står det så härligt. Där två eller tre samlas i mitt namn. Är jag själv där? Och det här uttrycket att samlas i Jesu namn. Det är lite intressant. Vad ligger det i det? När vi samlas runt om tillsammans med honom. Men också i det är som att han räcker över kreditkortet och säger varsågod. Ni får använda det här. Det är i mitt namn. Vi ska be till Fadern i Jesu namn. Vi har rätt att få komma i Jesu namn inför Fadern. Vilken förmån att få be i Jesu namn. Det ska vi göra ikväll. Och vi är förenade på det här härliga sättet. Vi är olika. Vi ber på olika sätt. Vi kommer från olika miljöer. Men vi är förenade. Och vi ber som en symfoni ikväll. Härligt. Vi är så glada att team Daniel Wiklund är med här ikväll. Från Frälsningsarmén. Som leder oss i och sjunger både för oss och med oss på det här härliga sättet. Varmt välkomna till oss ikväll. Herre, vi är så tacksamma att vi får förena oss ikväll i en symfoni av bön inför dig. Tack att du har gett oss förmånen att få be i ditt namn.
och att vi får inför Fadern använda ditt namn. Tack att vi ikväll får be för olika bönämnen, en del jättesvåra utmaningar. Men vi vet att när vi kommer i ditt namn så lyssnar du och du svarar på ditt sätt, på det underbara sättet som bara du tänker ut. Jag tackar dig för det. I Jesu namn, vi lägger oss själva hela den här kvällen i dina välsignande händer. Amen. Svag men ändå stark, arm och fattig ändå rik. Jag var blind men du jag ser, allt som du gjort, allt som du ger. Jag är svag, jag är svag men ändå stark, arm och Jesus, oh.
Vi ska bedja mycket ikväll. Det kommer in bönämnen och vi ska alldeles strax be för dem. Vi tänker också på det som händer nere i Mellanöstern. Jag vet, Daniel, du har ju rest mycket i Israel och i trakterna där. Ska inte du komma och be för situationen nere i den här komplicerade konflikten och människor som lider just nu och allt som står på spel? Det är nästan så vi anar preludier också i det som kommer, ligger framför oss i den yttersta tiden. Och vi känner behov av att be. Tack att du vill göra det. Himmelske far, vi kommer till dig och vi prisar dig för att vägen är öppen för oss in i det allra heligaste. Och vi kan komma frimodigt och säga: Abba fader, du tar emot oss med öppen famn. Du tar emot oss med glädje och du älskar att höra våra böner. De blir som rökelse inför dig och du kan vända dem till mäktiga underverk på jorden. Vi prisar dig för bönens väldiga möjlighet och kraft. När du utövar din makt genom enkla människor här på jorden och deras böner. Vi vill komma inför dig och vi vill tro dig om allt det som är omöjligt för människor. För det är möjligt för dig. Du är Gud över allt och vi prisar dig för din allmakt. Du är den allsmäktige, en tillflykt är du, urtidens Gud. Och här nere råder dina eviga armar. Prisat var ditt namn, Gud allsmäktig i evighet. Tack för att du håller historien i din hand. Du håller kontinenterna i din hand. Du håller skeenden av utvecklingen i din hand. Ibland ser det ut som att allting skenar iväg och mörkret och synden och ondskan och hatet och det destruktiva ser ut att ta över. Men vi vet i tron att du har sista ordet och du har makten. Nu ber vi, Herre, att du ska gripa in i situationen i Mellanöstern. Vi ber att du ska beskydda människor ifrån hat och ondska. Vi ber att du ska sätta stopp för det här dödandet och för det här oförskyllda lidandet som människor orsakar varandra. Åh, Herre, du är underbar i råd. Du är väldig Gud. Du är evig fader. Du är fridsfurste. Och det är dig som Mellanöstern behöver. Inte fler religioner som säger öga för öga, tand för tand. Utan det är du som har livet, som har kommit för att vi ska ha liv. Och liv i överflöd som Mellanöstern behöver. Så i allt detta som sker så ber vi dig att du ska uppenbara dig för judar, för muslimer och för alla människor som rör sig där. Att du skulle leda dem som har makt att bestämma och ta beslut. Vi ber att vi ska få se hur du blir förhärligad i dessa världshändelser. Och att världen vaknar upp inför behovet av dig. Behovet av att du ska vara på tronen, Herre. Bevara ditt folk. Vi ber för de kristna som finns i Mellanöstern. O Gud, kom med tröst. Kom med välsignelse. Kom och förlös din närvaro in i varje kyrka, i varje församling. Och bekänn dig till dina lärjungar, dina älskade lärjungar i Mellanöstern. Vi ber, Herre, att du ska gripa in och att vi ska få se din frid uppenbaras mitt i situationen. I Jesu namn. Amen. Ja, jag ber också för en kollega som har fått ett grymt cancerbesked. Och hon har så mycket längtan att få tjäna Herren. Och jag tror verkligen att han ska uppenbara sin härlighet i situationen. Tack för att du vill vara med. Herre, jag lyfter min älskade syster och kollega Irene inför dig. Och jag ber att du ska gripa in med full kraft. Att du ska låta ditt heliga ämne, din heliga olja, skölja genom hela hennes varelse och befria henne från cancer och allt vad det heter. Jag ber här att du ska bestråla henne med din härlighet. Så att alla tumörer och alla yttringar av denna vidriga sjukdom får ge vika för din härlighet, för din helighet. Vi omsluter henne med våra förbönor och ge henne i allt som sker tröst och frid och glädje och möjlighet att tjäna dig på bästa sätt. Tack att vi får vända oss till dig med både smått och stort. Det som är personligt och det som rör hela vår värld. Du är underbar och vi prisar ditt namn. Amen. Ja, hörni, vi behöver inte åka långt bort för att möta våldets härjningar.
Igår kväll så var det två dåd, eller vad man ska kalla det för, bara några hundra meter från kyrkan på andra sidan järnvägen, här i Nyfors. Så vi ska fortsätta att be för vår stad. Vi gör ju det ständigt. Vi gör det också nu. Vi ber för Nyfors speciellt ikväll. Med den oro som finns i stadsdelen där. Men också runt om i vår stad. Där det här återkommer gång på gång. Arto, ska du komma och be för oss? Tillsammans för Eskilstuna. Vi tänker för Nyfors speciellt nu. Fader i himlen. Vi kommer i bönen för dig. För dina ögon. Fader Jesus. Tack att du tar hand om det som Daniel berättade och bad om. Tack Jesus, du tar hand om oss också Nyfors. Vi vet att det händer mycket, det händer mord, rån och bråk. Men det finns människor också som längtar efter frid och fred. Fader Jesus, vi ber din heliga ande. Berör många där uppe bakom järnvägen. Så de kommer hit, de kommer till dig och ställer sig framför ditt ansikte och dina ögon. Du har ögon utav eld. Du kan hela, du kan göra stora ting för människor. Tack att du frälser så många. Tack för allt som du ger. Tack att vi kan lita på dig. Du är en trofast Gud, Fader Jesus. Thank you. I want to talk English sometime, but that's okay. Vi tackar dig för det. Och nu lämnar vi allting i dina händer i Nyfors, vad som kommer att hända. Och vi vet att det blir resultat när vi ber. Jag sänder tillsammans med mina vänner här våran bön till dig, Fader, i Jesu namn. Amen. Ja, med en liten stund ska vi ta med de bönen som kommer in. Vi ska sjunga mer tillsammans. Så med en liten stund så kommer vi bedja för det som du har skrivit till den här telefonen som vi har. Det går bra att fortsätta och göra det under kvällen. Och speciellt nu då, om du vill ha med det redan innan predikan. Ikväll är det Peder Skog som talar Herrens ord till oss om en liten stund. Men först så sjunger vi och så ber vi. Jag vill tillbe dig, min Herre, du är värdig all min sång. Jag vill ge dig pris och ära, söka dig nu en gång. Du förtjänar allt jag äger, du har allt du har för mig. Jag vill tillbe dig, min Herre. Jag vill ge dig pris och ära, söka dig en ny en gång. Du förtjänar allt jag äger, du gav allt du har för mig. Jag vill tillbe dig, min Herre, nära dig. Thank you.
Vi börjar med ett tacksägelseämne. Det är alltid bra att börja med ett tacksägelseämne. Tack Gud för de sex personer som döptes här i söndags. Det var 3 stycken i finska församlingen och 3 stycken här. Tack kära Jesus för att du förökar din församling. Tack Herre att vi får vara med och döpa i vatten och du döper i din heliga ande. Tack Herre för att du nu i den yttersta tiden här utdelar nådegåvor så att det börjar märkas. Du kan börja med de här 6 Herre. Så att det blir kraft, att det blir framgång Herre. Att ditt ord får komma fram Herre på ett mäktigt och märkligt sätt. Tack Herre för att evangelium ska komma och spridas ut på gator och torr. Bland annat genom de här nydöpta Herre. Du sänder ut oss, inte i striden utan att vara utrustade Herre. Med hela din vapenutrustning. Tack Herre för att du vill göra det. Välsigna de här som har lämnat sitt liv åt dig Herre. Och inled dem nu i deras tjänst i församlingen. Amen. Min mamma mår sämre och sämre för varje dag. Fysiskt och psykiskt. Hon heter Siham och är muslim. Be att hon får uppleva Jesus. Tack Herren Jesus Kristus för att du på ett mäktigt sätt uppenbarar dig för muslimer idag Herre. Tack Herre för att det går en väckelse i den muslimska världen. Tack Herre för att du presenterar dig för dem, vem du verkligen är. Tack Herre för att du också ska ge nåd åt den här kvinnan. Tack Herre för att du ska först och främst också hela henne, men du ska också se till att hon blir frälst. Amen. Tacksam om ni hjälper mig i förbön för min bror. Han har varit sjuk en längre tid och behöver Jesus hjälp med hälsan samt att få möta honom som sin frälsare. Kära Jesus, du ser Maritas bror nu, Herre. Du ska komma honom nära och lösa honom och hela honom. Tack Herre för att det mörka i honom ska förvandlas till ljus. Tack Herre för att han ska få ställa sig upp på den fasta klippan och se an mot framtiden med glädje och förtröstan. Herre, du är den som läker. Herre, du är den som tar hand och det är du som vårdar. Tack Herre för att du hjälper nu Maritas bror i denna svåra stund. Amen. En kvinna ber om helande mirakel. Ja, det kan ju behövas. På grund av svårigheter med tänder och en sned käkled så har hon fått både tinnitus och svår yrsel. Varken tandläkare eller läkare har hittills kunnat hjälpa henne. Tack Herre för att du är den stora läkaren. Där vi brister, där inte vi kan, även med våran utbildning och vårat kunnande inom läkekonsten. Så Herre, då lägger du din kunskap och vishet och din kraft emellan. Tack Herre för att du är den stora läkaren. Du ska hjälpa den här kvinnan. Jag vet att hon har varit inne för förbön förut Herre. Och nu beder vi återigen, vi lyfter upp henne. Nu är det dags Herre att du griper in. För läkarna är maktlösa Herre. Hon ska inte behöva ha så här ont Herre. Hon ska inte ha det så här svårt Herre. När hon har vänt sig till den. När 2 eller 3 är församlade och kommer tillsammans och ber om en sak. Då ska det vara oss givet säger du. Och nu Herre kommer vi och lyfter upp henne i tro inför dig. Tack Herre för att du helar. Det här miraklet som bara du kan göra Herre. Det är du som gör det också. När vi beder dig därom, Herre. För inte ger du oss en orm när vi beder om fisk. Inte en sten när vi beder om bröd och inte en skorpion när vi beder om ett ägg, Herre. Tack, Herre, för att du ger oss bara goda gåvor, Herre. Som kommer ifrån himla ljusens fader. Tack, Herre, för att du har all den himmelska världens andliga välsignelser och ge åt oss, Herre. Så nu sänder vi den till den här kvinnan, Herre. Du ska hela. Så att det står solklart inför alla att det är du som har helat och ingen annan. Amen. Amen. Ja, då gör jag som föregående. Jag börjar med tacksägelseämne. Det ligger överst här. Tack Jesus Kristus för att du gav och ger det bästa alltid. Du gav mig bästa praktik, bästa chefen
och bästa erfarenheten. Tack Herre för att du har mött det här behoven som de hade om praktik och har fått hjälp i arbetet och mött en kärleksfull och god chef och alltihop det här. Tack Herre för att vi anar att du har varit där och du har lett och du har påbörjat något gott i den här, för den här personen som tackar innerligt. Och vi vill glädjas med honom eller henne och tacka dig för att du ska vara med i fortsättningen. I Jesu namn. Så är det bön för mina eller våra barn. Att de och familjerna finner Jesus och följer honom. Tack. Ja, Herre, du vet ett angeläget bönämne. Att man får barnen och familjerna med sig på trons väg. Tack att många böner har bett säkert här. Och tack för att du ska låta det sprida sig, Herre, en värme och en kärlek. Så att det kan bli en familjeväckelse. Och det kan bli många som kommer till tro, Herre. Barn och barnbarn och många andra som ser de här familjerna, Herre. Låt dem följa i dess spår. Låt dem följa den maning de får, Herre. Och tack för att bönerna ska nå fram och det ska bli till stor glädje och välsignelse i dessa familjer och sammanhang i Jesu namn. Och så är det bön för en 13-årig flicka. Inget mer än nämnt, men vi vet hennes ålder. Och vi tackar dig Herre för att du är med de unga. Kanske finns det problem, kanske finns det frågor. Kanske finns det nöd eller sjukdom. Jag vet inte Herre, du vet allt. Tack för att du vet vilken flicka det gäller. Och tack för att du vet den som har skrivit det här Herre. Kanske kommer med en innerlig längtan att du ska leda denna flicka in på trons och frälsningens väg. Och du ska låta henne få vara till välsignelse. Tack för att du väljer de unga Herre. Tack för att du kallar dem som är, ja Herre, du har förutbestämt om deras väg. Och jag tackar dig att de ska få komma in på den vägen. Och tack Herre för att du hör den bönen. Och så står det här till församlingen. Kan ni vänligen stå med i oss i bön för ett misstag på jobbet inte ska leda till problem? I Jesu Kristi älskade namn. Gud måste gripa in och lösa det här så att det blir rättvist. Vår Gud är trofast och rättvis. Amen. Ja, gode Gud. Du kan skipa rätt i såna här frågor när det är någonting som har hänt. Åh Herre, tack att du ska visa dig. Tack att du ska komma med rätta ord och rätta tankar till alla som är berörda av det här. Och tack att du ska ge också en stor portion av nåd och förlåtelse och försoning i allt som har blivit fel, Herre. Tack för att du finns med i såna här problem också. Vi får komma till dig, Herre, i vår rådlösa situation, Herre. Och vi tackar dig för att du är ju underbar i råd och väldig i Gud. Så du kan reda ut problem som uppstår och var det och hur det än har trasslat. Tack Jesus för att vi får be om din välsignelse över alla dessa böneämnen och situationer i Jesu namn. Amen. Ja, vi fortsätter ha några böneämnen till här och Stig har också fått några till. Så att vi, då är det en man som, nej det står så här, be för en äldre man som har fått en blodpropp i vänster vad. Operationen har misslyckats och nu finns det risk för amputation. Be tillsammans för honom. Fader i himlen, där ber vi att du kommer Herre och vi ber att du öppnar
ådrar och där blodet behöver få flyta och ge liv åt foten, Herre. Åt den nedre delen av benet, Herre. Vi ber om ett ingripande, ett helande. Ber att det inte ska komma till att de ska ta av hans fot, Herre. Utan i Jesu namn, kom och hjälp, Herre. Du vet vad det var för komplikationer, svårigheter som de stötte på, Herre, under operationen. Vi ber Jesus Kristus, Herre. Och du som har skapat allt det ofantligt stora. Men du så också med dina fingrar förmår att beröra, bygga det allra minsta beståndsdelar, Herre. Herre, låt din helande kraft flöda genom den här mannen i Jesu namn. Amen. Ja, ett bönämne som vi nog bad för förra veckan skickas in en gång till här. Det är en ung 12-årig tjej, hon heter Amelia. Och hon lider av starka panikattacker och ångest. Och hon vill inte längre gå till skolan och föräldrarna är förtvivlade. Ja, bever. Herre, tack för att du känner Amelia, Herre. Och tack för att vi får omsluta henne i förbön. I visshet om att du omsluter henne i din kärlek och din kraft, Herre. Men vi ber, Herre Jesus Kristus, för det mörker, Herre, som är över henne. Som leder till denna ångest och dessa attacker, Herre. Där hon får panik. Gud, vi ber dig att du ska låta ditt ljus flöda in i hela hennes själ, i hela hennes varelse. Din värme, Herre Jesus Kristus. Och vi ber att du ska skrämma bort det onda i Jesu namn. Jag tackar dig. Det är som för de små barnen här. Du kan verkligen blåsa bort, Herre. De destruktiva tankarna, rädslan, Herre. Du kan bryta detta och vi vänder oss till dig, Herre. Vi tackar dig för att du hör våra böner, Herre. Du ska hjälpa Amelia, Jesus. Jag ber för föräldrarna, Herre Jesus, deras förtvivlan och när de ser hur flickan inte klarar av att gå i skolan heller. Gud, jag ber, bär denna familj, håll dem samman, lyft upp dem, Herre Jesus, och låt dem veta att du är nära, Herre Jesus. Och vi ber dig i Jesu namn. Amen. Amen. Kära Fader. Ja, jag fick titta här, står det så här. Glöm inte att be för alla förebedjare också. Precis. Nu ska ni få förbön här, hörni. Jag garanterar att de också behöver det. Ja, precis. Alla har problem, små eller stora. Guds rika välsignelse till er alla. Herren är med er. Låter en syster i församlingen hälsa. Fader, jag tackar dig för denna uppmuntran här i Jesus Kristus. Jag ber att du ska välsigna varje bedjare här, varje förebedjare hemma. Och vi vet ju att det är många här. Syns inte, hörs inte på det sättet. Men inför din tron, Herre, så hörs de. Jag tackar dig för att du hör de böner som beds i kammaren, i hemmet. På den ensamma platsen, för andra människor, för din församling. Att din vilja ska ske, Herre. Gud, välsigna alla dessa förebedjare. Ge dem styrka och uthållighet, kraft, Herre. Ibland blir bördorna många och tunga att bära, Herre. Och den mänskliga förståndet säger, ge upp. Herre, men kom och styrk våra förebedjare med din heliga ande. Välsigna dem, Jesus Kristus. Och Herre, när vi ibland inte får se bönesvar här i det här livet ens, eller inom den närmsta tiden, Herre. Men du, Herre, du kan välsigna den som håller ut i bön. Du kan välsigna dem, Herre Jesus. Tala till dem, Herre. Att tacka dig, Fader. Herre, ge oss nåd att vara starka i förbönen, Herre. Mitt i vår egen svaghet här och de prövningar som vi möter i livet. Herre, ge oss den heliga ande att vara starka inför din tron, Herre. Starka i förbönen i Jesu namn. Amen. Amen. Tack Jesus. Stig, varsågod, kom och ta med oss. Ja, jag fortsätter trenden med att ta en tacksägelseämne först. Hosianna. Vi tackar för att vi blir räddade och för att det finns hopp mitt i allt elände här i världen.
Tack käre Jesus att du är världens hopp. Att det är till dig vi får vända oss. Vi får prisa och tacka dig för din frälsning. Herre, du har en plan för oss, Herre. Och en dag ska vi stå inför dig och jublande tacka dig för allt gott du har gjort emot oss. Tack Herre för att du är så underbart god och du välsignar oss. Men framförallt Herre, välsigna ditt folk, ditt egendomsfolk i Israel. Herre, jag önskar Jerusalem frid och jag välsignar Israel. Det är inte bara ord Herre, men i dessa tider måste du vara med och hålla din hand över ditt egendomsfolk. Även ifall det ser mörkt ut när vi läser skriften. Men Herre, välsigna, välsigna och bevara. Amen. Be om helande för Lailas njurar och för att Gud är med mig. Ja. Kär Jesus, du som har skapat hjärta och njurar, Herre. Du som har skapat oss och vävt oss samman, Herre. Tack, Herre, för att du vet alla fel och brister. Det synden har ställt till med, Herre. Tack, Herre, för att du är du som kan hela och du kan rätta till. Och du kan skapa på nytt, Herre. Tack, Herre, för att vi tillhör dig och våra kroppar tillhör dig, Herre. Så du gör med oss vad du vill. Men vi beder, Herre, var med Laila. Och du ska se till att hennes njura börjar fungera. Och så välsignar du den här personen som också vill vara med på ett litet hörn där. I Jesu namn. Amen. Jag ber om helande. Både till kropp och själ. Jag behöver det verkligen. Tack. Gud välsigne er. Ja. Tack käre Jesus. För att när vi beder Herre om helande. Så beder vi också om vår inre människas helande. Det är psykosomatiskt. Det slår på båda hållen, Herre. Så vi behöver både ett helande inombords och utanpå. Och det vill du göra med den här personen, Herre. Tack, Herre, för att du välsignar den rikligen och helar den. På ett sådant sätt så att han förstår att nu har du varit framme igen. I Jesu namn. Amen. Ja, nu har Gud lyssnat på oss, våra röster. Vi har bett mycket. Nu ska vi lyssna på honom. Vi ska sjunga tillsammans och alldeles strax så ska Peder, som är till vardags ansvarig för vårt second hand-arbete. Vi hörde i något tacksägelseämne någon som har fått någon praktiktjänst av den bästa chefen. Jag sa till Peder, är du på second hand? Peder ska alldeles strax dela Herrens ord, men först så sjunger vi. Kom och rör vid mig med din ande. Jesus, kom och rör vid mig med din ande. Låt mig känna att du är här. Låt mig känna att du är här med din ande. Låt mig känna att du är här. Låt mig känna att du är här. Låt mig känna att du är här med din ande. Kom att du finns mitt ibland oss så att vi kan få bara slappna av inför dig och låta din heliga ande beröra oss, Herre. Tack att du alltid är närvarande.
Du talar mellan raderna, du talar bakom raderna, du talar framför raderna. Och du är ovanför oss, du är under oss och du är omkring oss, Herre. Därför tackar vi dig för att vi kan bara få stämma in i den här sången. Att vi vill känna att du är här, Herre. För vad vore vi om inte du var här? Det är för att det är du som är stor och det är du som är mäktig. Du är allsmäktig och du är den helige, Herre. Så låt oss bara få vara inför ditt ansikte en liten kort stund i ditt levande ord. Amen. Amen. Vi har ju ett tema som säger att vi ska lära känna Gud. Och då passar det ju väldigt bra att vi läser ordet han säger, jag är, eller hur? Och då, mina tankar till den här kvällen gick egentligen till en kort vers. Uppenbarelseboken 1 och 8. Och den säger så här. Jag är A och O, säger Herren, Gud, han som är och som var och som kommer, den allsmäktige. Den är så kort så vi läser den en gång till. Jag är A och O, säger Herren, Gud, han som är och som var och som kommer, den allsmäktige. Han är från början och till slut. Alfa och omega, och skulle vi säga det i vår kontext så är att han var A och Ö. Alltså han är från början. Han är det första och den sista. Och jag tänker så här att Gud, han som var, han var från början. Ifrån allra första början. Redan ifrån skapelsens morgon så fanns Jesus där. Han var med Gud. När vi läser i första Moseboken 1 och 26 så står det så här. Gud sa, låt oss göra människor till vår avbild, lika oss. De ska råda över havets fiskar och himlens fåglar, över boskapsdjuren och hela jorden. Och alla kräldjur som fanns som rörde sig på jorden. Alltså han var tillsammans. Låt oss. Och det skulle vi kunna stanna länge, men det får vi inte göra. Hans perspektiv är innan det blev ljust. Alltså när hela alltet var mörkt och innan Gud säger sitt första var det ljus, så var han där. Alltså innan det var ljust. Jag har säkert läst om och hört om webbteleskopet. Det här teleskopet som skickas ut i rymden för att man ska kunna titta tillbaka så långt som möjligt. Och det finns en sån där liten sats som säger att man skulle vilja se när allting blev till. Och alltså jag tänker ju, tänk när första bilderna kommer på våran television där vi ser Gud skapa allting. Det är för att det måste ju bli så. För jag tänker att Gud är ju från början. Och det är ju han som har skapat allt. Och om de nu ska kunna se när det började, då måste det ju faktiskt vara så att vi kommer få se Gud säga, var det ljust? Och så blir det ljust. Vi får se. Det kan vara så att jag har rätt. Vi ska få se den yttersta tiden åt det hållet. Han var skaparen från början. Och den kraften som var när han skapade himmel och jord, den fortgår. Så vår Herre, han sa, jag är den som var. Texten säger också att han som kommer. Alltså, Gud är alltings slut. Eller i min värld så heter det att han är fortsättningens början. Eller hur? För vi tror ju att det är evighet åt andra hållet. Så han säger att han är A och O, han är början och slutet, alltså är han fortsatt. Så här säger Johannes. Låt inte era hjärtan oroas. Tro på Gud och tro på mig. I min fars hus finns många rum. Om det inte vore så skulle jag då ha sagt till er att jag går bort för att bereda plats för er. Och om jag nu går bort och bereder plats för er så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig för att ni ska vara där jag är. Och vart jag går, det vet ni. Den vägen känner ni. Alltså, Gud har någonting som finns längre bort. Och han längtar att få säga, du ska vara där han är. Eller hur? Och Johannes är jättetydlig att det där Jesus är, där vill han att du och jag ska vara. Och vi har redan berört det, du var inne på det. Alltså, världsläget säger ju att någonstans så verkar det vara så att tiden börjar närma sig. Eller hur? Man kan ana.
Och jag som inte varit med så där jättelänge, jag kan ju bara ha mitt perspektiv, och så tänker jag så här att ja, men när jag gick i sjuan så tänkte jag det att nu kommer han. Och så har det gått några år. Men det kommer en tid då han kommer tillbaka. Första test säger så här: ni vet själva mycket väl att Herrens dag kommer som en tjuv om natten. Så vi kommer aldrig veta när det där öet är. Men vi behöver inte vara oroliga. Det är för Bibelns stora hälsning till dig och mig är: var inte orolig. Därför att han säger: har din sak klar med Gud, så behöver du inte vara orolig. För då är vi redo. Det finns en man, eller fanns kanske det, han hette Fredrik Fransson i Alliansmissionen. Är det någon som har hört talas om honom? Ja. Och jag läste om honom här för lite sedan och blev påminn om att när, det sägs att när han drog ner rullgardinen, då sa han så här: herre, du vet vart jag är ifall du kommer i natt. Och sen har jag hört talas om att han, när han drog upp rullgardinen, så sa han: du kommer inte i natt. Det är inte riktigt lika säkert han sagt. Så den kan vi släppa. Men han var alltid redo. Jag drar ner rullgardinen. Herre, om du kommer i natt, så här är jag. Det förhållningssättet gör någonting med oss. Vi behöver inte vara oroliga. För han som är A och O, han kommer tillbaka och hämtar dig. Och då kommer han säga dig alla dina, våra namn, och säga: välkommen hem till oss. Därför säger Bibeln att jag bönhör dig i nådens tid. Jag hjälper dig på frälsningens dag. Nu är den rätta tiden. Nu är frälsningens dag. Så du kan liksom inte skjuta bort det här och säga där: jag tar det imorgon. Eller jag tar det i övermorgon. För du vet ingenting om morgondagen. Vi vet bara nuet. Och därför säger Bibeln: nu är frälsningens dag. Så har vi inte vår sak klar nu, så vet vi vad vi har att göra. Och Bibeln säger så här: vi är alltså sändebud för Kristus, och Gud vädrar genom oss. Vi ber på Kristi uppdrag: låt försona er med Gud. Och jag älskar ju en översättning som heter Kärnbibeln. Jag landar ofta i den numera, och då står det så här: nu är vi ambassadörer för den smorde Messias Kristus. Som representanter är vi alltså för Jesu kungarike. Som om det är Gud som inbjuder och uppmuntrar och manar genom oss. Vi ber er på den smorde Kristi vägnar: försona er med Gud. Och så kommer det inom parentes: ta tillvara på nåden att bli upprättad med Gud. Det är ju den hälsningen som vi behöver tala om för människor. Vi behöver verkligen göra vår sak klar med Gud. Och så säger Gud så här att han är. Gud är allting däremellan, tänker jag. Där du och jag befinner oss. Och jag tänker så här, att här borta, här är evighetens början. Här är den. Och så tänker ni att här är liksom början. Och sen så kommer man ända bort hit. Och här är evighetens slut, höll jag på att säga, men det var väl kanske lite fel teologi. Vad säger du, Kalle? Det finns en fortsättning. Och allt det här däremellan, där är du och jag. Och här emellan är Gud. Så han är från början och till slut, och allting däremellan, där du är han. Så var vi än är på väg någonstans, så är han där. Han är i vårt nu. Så var du än är någonstans, så finns han där. Och då tänker jag så här att i det här nuet där du finns, var är du på din resa? Vad är det du möter på din resa? Vad är det du sänker din blick som du inte kan titta upp till Gud på? Och vad är det för någonting som du kan lyfta din blick till Gud och möta hans ansikte? Där är Gud och möter dig i hela din resa. Gud är med dig i allt. Han är mellan början och slutet. Han är i ditt nu. Sådan är Gud. Lär känna honom som sån. Och om vi nu skulle liksom beskriva vem Gud är, så är ju att han är med dig nu. Det är det stora med Gud. Och han har inte, jo, han kanske inte tycker alltid att vi gör det bästa. Det tror jag att han har nog lite funderingar ibland vad vi gör, eller hur? Det får vi väl ändå vara ärliga och säga. Du behöver inte anmäla någon erkännelsegrej nu, men det kan du ta med någon annan sen. Men
Han är i ditt nu. Och när du väl kommer till ditt nu, då har han redan varit där. För Gud behöver inte vänta in ditt nu. Hans tideräkning är helt annat. Han har inte någon klocka som kommer säga nu har pastorn talat för länge igen eller nu så är du försenad. Eller så. Han lever inte i den tidsaspekten. Eller hur? Utan när du är i ditt nu, då har han redan varit där. Så han står och väntar. Välkommen in i nuet. Jag är redan här. För att han vill ta hand om ditt nu. Därför är jag så glad över när han säger i texten, jag är Aku, säger Herren Gud. Han som är och som var och som kommer. Så han är där i alltsammans. Och så säger han är den allsmäktige. Efeserbrevet säger så här, han som kan göra långt mycket mer än allt vi ber om eller tänker oss genom den kraft som verkar i oss. Så vad vi än liksom tror oss kunna förstå att Gud kan, så kan han göra långt mycket mer. Så när vi ber en sån här kväll så tror jag att du tänker ungefär som jag, att det blir svårt. Hur ska Gud kunna gripa in? Men vi har lärt oss någonstans att Gud gör långt mycket mer än vi än kan drömma om eller tänka. Gud är den som med all rätt kan säga att han kan allt, förmår allt och ingenting är omöjligt för honom. Jag satt vid min dator och började liksom leta lite grann och då hamnade jag i en sån här ett filmklipp ifrån när Andreas Nilsen talade ifrån sin kyrka. Och så säger han så här, Gud förändras aldrig. Hans ord förändras aldrig. Finns ingen växling. Han är god idag, han kommer vara god imorgon. Han är på tronen idag, han kommer vara på tronen imorgon. Han är den han säger idag, han kommer att vara den imorgon. Därför att han är den han säger att han är. Han växlar inte. Han är inte lynnig, han har inget dåligt humör. Han är inte som vi är, ena dagen si eller ena dagen så. Han är densamme. Den guden säger, jag är med dig i ditt nu. Och för mig säger det bara ett stort, stort halleluja. Därför att han som är och som var och som kommer vara med dig i det du är. Och så fick jag låtlistan till gudstjänsten precis när jag var i det här läget inför söndagen. Och då kom den här sången som vi nu ska sjunga alldeles strax. Nu försvann den. På dig min Gud förtröstar jag. När oro skymmer min morgondag. För jag vet att du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig så är jag ändå trygg hos dig. För jag vet att du aldrig lämnar mig. Är det natt eller dag, Herre, på dig förtröstar jag. Gud, du är alltid nära mig. Ingen förändring finns hos dig. Du är densamma igår och idag och i evighet. Du är min framtidssäkra grund. Du som står fast vid ditt förbund. Min klippa är du, allsmäktig Gud. Jag ärar dig. Amen. Min Gud förtröstar jag, när oro skymmer min morgondag. För jag vet du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig, så är jag med. Yeah.
dig min Gud, då tröstar jag. När oron skymmer min morgondag, för jag vet du är trofast emot mig. Fortsätter. Vi är i bön. Vi sjunger och vi ber tillsammans. Du kanske behövde det här som du har hört i Guds ord ikväll. Att Herren finns med dig. Han var. Du ser tillbaka. Jag tänker ibland på när Jesus kommer till Betania. Lazarus, Jesu vän, var död. Och Marta, en av systrarna, kommer till Jesus. Och hon säger, Jesus, om du hade varit här och tittat tillbaka, då hade det kunnat ske något. Ja, säger Jesus, han ska stå upp igen. Ja, visst, en dag, längre fram. Visst är det typiskt, va? Så tänker vi ofta. Ja, då, ja, längre fram. Men nu, om du tror, ska du få se Guds härlighet. Det var Jesu budskap till sorgehuset. Och de fick se det de inte hade förväntat. Ska vi bara fortsätta att vara inför Herren. Han som var med. Kanske då det misslyckades då det gick sönder. Han som är med i en oviss framtid. Du bevar för. Han som är här nu. Vi är inför honom. Bara du är värd all ära. Bara du är värd allt lov. Bara du är värd att prisas. För din godhet och din ungdom. Bara du är värd. Dag efter dag.
ditt namn högt över himmel och jord. Dag efter dag bär du an med ditt ord. Därför visar vi dig. Så nämnde jag Allan att vi blir i överenskommelse som en symfoni. Och det rasslade till här inne i sångbiblioteket. Och jag tänkte, symfoni, det finns någon sång som säger det där. Och plötsligt, ja, Västerås 1986 tror jag. Jag är inte säker på att någon kan det, men... Gud, stäm oss till lovsång när dig vi tillbeder. Vi ärar och prisar ditt namn. Gud, stäm oss till lovsång när dig vi tillbeder. Vi ärar och prisar. Ty makten och äran, den tillhör dig Jesus. Vi ärar och prisar ditt namn. Ja, makten och äran, den tillhör dig Jesus. Vi ärar. Symfoni i lovsång, vi ärar och prisar ditt namn. Du gör oss till en symfoni i lovsång, vi ärar och prisar. Gud, gör oss till en symfoni, du gör oss till. Vad sa du, 86 i Västerås och 2023 i Eskilstuna. En symfoni i lovsång, en symfoni i bön. Underbart. Vi har några bönämnen till som har kommit, så vi ska be för dem. Och vi ska be för lite annat också här innan vi fortsätter och sjunger, gå mot avslutningen. Anneli skriver på Facebook: tack Jesus att jag fick tillbaka mitt jobb, men jag vet inte när jag ska börja. Men det vet Herren. Tack Herre för att du bereder oss ett arbete.
Inte ett jobb, utan ett arbete som vi får glädjas och i. Och att vi kan få en utkomst ifrån det, Herre. Tack, Herre, för att du har gett Anneli tillbaka jobbet. I Jesu namn. Amen. Nadja skriver: be för oss och bed för min man om helande. Ja, kära Jesus, du ser Nadjas familj. Herre, du ska välsigna det. Du ska välsigna, Herre. Tack, Herre, för att du ska också hela hennes man. Tack, Herre Jesus Kristus, för att du med din kraft och med din kärleksfulla ande kan gå in och hela och välsigna. För det behövs i dagens läge. Så behöver vi mycket av all den himmelska världens andliga välsignelse, var och en. Men nu särskilt Nadja här och hennes man. Amen. Jag ber om att jag ska få en handikappbil. Det kan ju verkligen behövas. Kära Jesus, du ser de här sakerna som behöver ordnas för att de här olika sorters bilar ska byggas ihop så att de fungerar på rätt sätt. Tack, Herre, för att du vill skynda på processen och göra så att den här människan får en handikappbil så att hon kan fara runt, Herre, och handla och uträtta ärenden utan att behöva ligga andra människor till last så mycket. Tack, Herre, för den frihet som hon kommer att få. Tack, Herre, för att vi får lägga fram det här inför dig, Herre. Och nu tar du tag i det här och ordnar fram en handikappsbil. Amen. Amen. Be för en ung, vuxen man som ligger på sjukhuset på grund av små proppar i lungorna. Ropa till Herren om nåd och ett mirakel där han ligger på intensiven. Herre, vi ber dig, lös propparna. Han vill bli frisk, Herre, och det vill vi också. Vi tror att du vill det, Herre. Låt din vilja ske nu, Herre. Låt din härlighet uppenbaras. Möt honom till ande, kropp och själ. Inälvor, lungor och vad det är, Herre. Tack att du låter din ström genomgå honom nu i ditt namn. Amen. Här är ytterligare en ung människa, men en tvåbarnsmamma som har drabbats av ångest och depression. Både hon och hennes man har långa tider varit arbetslösa. Ja, Herre, du vet vad som har utlöst den här depressionen och hur mörkt det kanske känns just nu. Men låt ljuset strömma ner ifrån höjden, Herre, ner över hennes livsväg och livssituation. Tack för att du kan hjälpa i själsliga och depressioner och mörker som vi kan drabbas av. Tack, Herre, för att inget mörker är för stort för dig, Herre. Du vet vad det är frågan om och du vet hur angeläget det är och hur vi verkligen önskar och beder i ditt namn om hjälp i den här situationen, i Jesu namn. Och så be för på nytt för svår artros i mitt knä som smärtar. Jag önskar att få bli frisk. Ja, Herre, tack för att du är också med när kroppen strejkar, när den värker och det gör ont. Och vi önskar bara att få slippa det, Herre. Tack, gode Gud, att du kan lägga dina händer på den här personen och låta också här krafter som inte vi har i möjlighet. Men Herre, kan det vara så att någon ska använda sina andliga gåvor för att detta ska ske ett under, så låt det ske. Men Herre, om det väntar just nu och
då ber vi om att du ska vara där, Herre. Tack för att du ber för oss och du ömmar för oss och du hjälper oss när det är svårt. Tack att du tar bort verk och tack att du hjälper och tröstar i den här situationen också. Amen. Ett sista bönämne som kom in här till bönemobilen. Det anknyter till bön förra veckan där vi bad. Kanske känner igen några av er. Det var en person som bad inför julen att de skulle kunna samsas. Det var väl ett par som ville fira jul med henne, men det innebar att till och med ett avståndstagande från den ena dottern. Så det var en väldigt infekterad situation. Nu skriver uppenbarligen samma person då, tack för förbön förra veckan, det här om julen tillsammans med varandra och schismen som fanns. Gud är med och en bit har öppnats. Jag ber om fortsatt förbön, om fortsatt helande i vår familjerelation. Helt och hållet. Jag tror på fortsatt ingripande och helande i familjen. Ja, Fader i himlen, vi tackar dig för en uppmuntran här sedan förra veckan. Vad det nu än är som har skett som gör att den här personen skriver att en bit har redan skett. Någonting har hänt här. Men då ber vi att det ska fortsätta så här, Jesus. Vi ber om goda samtal i familjen, om försonande samtal, Herre. Vi ber om nåd och hjälp, Herre. Herre, vi ber att familjen ska få uppleva att du sätter dig mitt i familjen och du är där, Herre. Du ger frid, Herre, och du hjälper, Herre. Också att de lyssnar på varandra, Herre. Kan förlåta. Jag ber att du ska fortsätta göra under i den här familjen, inte bara till jul utan överhuvudtaget. Låt dem få uppleva en rik välsignelse, ett helande. Och jag ber att de kan också få bli till hjälp och hopp för andra familjer och människor. I Jesu namn. Amen. Amen. Hörrni, vi har beställt hem en sån här jultidning från Världen idag. Det har ni hört redan några gånger, men jag vill bara uppmuntra och säga att det ligger gratis exemplar där ute i receptionen. Får jättegärna ta med. Då är du hemma och tittar med oss på nätet. Får skicka hit någon som hämtar hem några stycken. Att dela ut till grannar eller vänner eller göra en julklapp till familjen. Slå in på något fint sätt. Det är en välkänd person här som är på framsidan, Carina Bergfeldt. Hon har ju en egen tv-show med sitt namn på tv-showen. Så hon är rätt det och då är man väl välkänd. Som berättar lite grann. Och sen finns det massor av vittnesbörd från människor som har blivit helade och hjälpta och frälsta. Och på sista sidan så skriver prästen i Sankta Clara, Mats Nyholm, lite grann om hur ingen nöd kan skilja dig från Kristi kärlek. Och jag är säker på att det här är väldigt värdefullt för grannar och vänner och familjemedlemmar att få läsa. Och vågar du inte ge den direkt till någon så här, så kanske du lägger den på en toalett eller lägger den någon annanstans där någon råkar hitta den och börja läsa. Eller hur? Så att det finns många sådana, och så ta gärna flera stycken och dela ut. Och vill du bjuda in till en julkonsert här? Det finns många julkonserter. Men vi har den här lördagen den 16 december klockan 19. Det finns den här affischer. Kan du också låna en eller flera och hänga i portuppgång eller där du tycker att någon behöver se det stort och tydligt. Det är en kör som har uppstått här under hösten. Ett slags körprojekt med gospelsång då på engelska. Och det blir full fart. Och sen så är det ett ungt band med några unga tonåringar som kommer att spela sånger också. Så att det blir väldigt bra musik. Och så blir det en insamling för fritidsbarnverksamheten i Ukraina. Children Care Center som vi brukar stötta. Ta gärna med en sån här affisch om du vill. Ska vi be? Hörrni, ni ska väl alla fira jul någonstans, eller hur? Så vi får be för vårt julfirande och för de människor vi möter. Och vi vill ge varandra julklappar. Det hoppas jag att ni ger julklappar till varandra. Men sen så tror jag att alla vi som är troende har en känsla av att ja, men det är härligt med julgran och det är fint med snö. Och det är roligt att få ge julklappar och så få någon själv också.
Men allra mest så bara önskar vi, eller hur, att Jesus ska få synas och vara närvarande, eller hur? Jag vill be för det här. Fader i himlen, tack för advent och tack för julfirande Jesus Kristus. Men vår längtan är inte ett sekulariserat eller kapitalistiskt julfirande Jesus. Här är vår längtan är att enkelt mötas även på julafton och kring julen, Herre. Och få dela din godhet med varandra. Din nåd att du föddes hit i jorden, Herre. För att ge hopp och frälsning till varje människa. Vi ber att detta ska få lysa starkt i våra liv, Herre. Om vi är ensamma eller om vi är med några eller många. Var vi än befinner oss, Jesus. Jag ber att våra liv ska få ära dig på olika sätt, Herre. Och vara vittnesbörd om dig, Jesus Kristus. Jag ber att du använder den här tidningen och konserten och annat som vi gör så här i jultid. Vi ber verkligen om din välsignelse, Herre, över den här julen. Gode Gud, vi ber också om fred på vår jord, Herre. Vi ber speciellt för människor som är drabbade av krig på olika platser. Gud, vi ber om beskydd. Vi ber om fred. I Jesu namn. Amen. Amen. Du är redo, Allan. Jag bara tänkte på julgrytan, får jag säga. Ja, det är våra vänner. Alltså, Frälsningsarmén, Annette, kan inte du komma och berätta någonting om julgrytan? Finns det julgrytor i Strängnäs och Eskilstuna från Frälsning? Oh, jag säger det. Ta mikrofonen och så. Eller Anneli, det är, alla som vill tala får nästan. Ja, det kan du göra. Ja, i Strängnäs så har vi julgryta. Vi har några tappra som har stått ute utanför präntaren i kölden. Och var ljus i Strängnäs centrum. Samla in pengar som går till vårt sociala arbete. Och sen går intäkterna till våran second hand går till julgrytan. Och vi har adventscafé på lördag som går till julgrytan. Och där det är väldigt mycket julgryta. Vill du lägga till något, Annie? Ja, det är bra. Jag vill lägga till något. I Eskilstuna så hade vi julgrytan, vi började i lördags. Så då var vi på Tuna Park och på Kåp i Tuna Park och på Ica Maxi. Och då hade vi vårt eminenta hembras med som spelade julsånger och adventsmusik. Och vi samlade in pengar och talade med människor. Och nästa lördag, då kommer vi också ha en konsert. Och vi har faktiskt med Ingmar Olsson. Och det blir en julgrytekonsert. Och den la vi 3 på eftermiddagen så att man skulle kunna gå på 2 konserter. Man skulle kunna komma hit senare och så kan man komma 3 på och lyssna på Ingmar Olsson. På Frälsningsarmén, alltså på Fristadskyrkan på Kungsgatan 36. Mm. Ja. Tack, då syns vi på lördag 15:00, eller hur? Frisakyrkan och 19:00. Fast det är inte nu, det var här nu på, var det här nu på lördag? Nej. Ja, det är nästa, det är den 16:e precis. Allan, varsågod. Så programmet är klart för den lördagen. Ja. På förmiddagen, man får försöka hitta på något på förmiddagen, men eftermiddag kvällen är klar. Hörrni, innan vi sjunger mer och slutar vår bönesamling, så ska vi be för ett land nere i Afrika. Jag tänker på Kongo, som går till val inom några dagar. Ett stort land, ett av Afrikas största länder. Halva befolkningen lever under existensminimum. Och det räknar man med, tror jag, $1.50. 20 kronor. Tänk dig att leva alltså på 20 kronor om dagen och täcka alla kostnader som du har för livet eller familjen. I det landet så det finns mycket korruption, mycket fattigdom som du hörde. Stora problem. Det är som intressant är nu att inför valet så är det en pastor som ställer upp som pingst, som presidentkandidat. Han är dessutom läkare. Och han säger, jag har hjälpt sjuka människor i 40 år. Nu är mitt land sjukt. Så nu ställer jag upp. Och det är modigt. I ett land som Kongo. Det är modigt därför att man riskerar sitt liv. Och det är stora utmaningar. Han heter Dr. Mukwege.
Han fick Nobels fredspris för några år sedan för sitt stora arbete på ett sjukhus nere i Bukavu där han har hjälpt tusentals kvinnor som har utsatts för sexuellt våld. Och på det sättet är det en stor uppmärksamhet och stor respekt över hela världen. Nu är han anmäld som presidentkandidat. Och det vore ju fantastiskt om Kongo fick en frälst president som kunde få lite ordning och reda och få bort korruption och få lite struktur i landet. Det tycker jag vi ska be om. Och be om beskydd över den här mannen. Ni vet, han är alltså pastor i en församling. Han är dessutom läkare, huvudläkare. Och dessutom nu ger han sig in i politiken. Och när han kom till, han var ju i Oslo och tog emot, det var 2018, tog emot fredspriset. Så kom han till Stockholm. Och då blev han inbjuden till riksdagen för att ta emot liksom riksdagens hyllning. Och jag råkar vara inbjuden till den där samlingen. Och jag kände mig väldigt stolt. När han står och så säger han inför riksdagsmännen och alla de som var där inbjudna. Jag är ett resultat av svensk pingstmission. De har betalat min utbildning. De har byggt mitt sjukhus. Det är tack vare svensk pingstmission som jag är här. Känner jag mig stolt. Nu ska vi be. Herre, välsigna Dennis Mukwege. Välsigna Kongo. Och vi ber, Herre, låt din vilja ske. Vi vet ju inte vad som är bäst, men det vet du. Och därför ber vi, låt din vilja ske som den sker i himlen, också på jorden, också i Kongo. I Jesu namn. Amen. Tack Peder för ordet du gav oss. Tack Daniel Wiklund och team för er härliga lovsång som nu får avsluta vår bönesamling. Vi möts på söndag. På lördag kväll klockan 18.30 fortsätter vi att be. Och då blir det en lite annorlunda format, men vi kommer att be så länge som bönämnderna finns där och vi orkar. Och på söndag klockan 11, gudstjänst.